Ja, ska vi titta. 23. Bestäm k på pi till 4 minus 6k pi till 3 plus 9k pi till 2 minus 7. Ska vi titta här kanske? Om jag kan gruppera om den här. Tänker på att gruppera om den där. Så k på i till 2. Så har jag k på i till 2 minus 6k plus 9 minus 7. Och den här är en kvadrat som ser ut så här. K minus 3 upphöjt till 2 minus 7. Den här produkten på den här är exakt samma som den här. Men vi ska göra den här också. Den här. Jag grupperar om den så har jag k multiplicerar med k minus 3 plus 5 är lika med 0. Så om jag har k minus 3. Subtraherar vi båda led med minus 5. Men subtraherar vi båda led med 5 så har vi negativ 5 där. Så om jag sätter in båda led i kvadrat. Varför det? Så får jag k upphöjt till 2 och sen k minus 3 i kvadrat är lika med 25. Varför kan jag göra det? Därför att a gånger b gånger inte skillnaden upphöjt till 2 är samma sak som a upphöjt till 2, b upphöjt till 2. Min a just nu är k. Min b just nu är k minus 3 upphöjt till 2. Som ni ser nu, den här är hela den där. Så har jag 25 minus 7 är lika med 18. Er bok har annat sätt att göra. De gör det på annat sätt. Men studera båda. Boken som min.